God kväll och hjärtligt välkommen till TV Klagomuren, den svenska utgåvan av det tyska internet-tv Klagomauer. Kanske ni har en liten trädgård där hemma som man kan odla sina egna grönsaker på? Ja, kanske ni också har ett par höns, bikuper och så vidare? Visste ni att man därigenom kunde livnära hela världen? Ryssland med deras 35 miljoner koloniträdgårdar, också kallas dacha, kunde nästan försörja hela landet. 1999 producerade 71% av befolkningen i deras dachas ungefär hälften av landets förbrukning av mjölk, 60% av kött, 77% av grönsaker, 87% av frukter och 92% av potatis. Praktiskt sett odlar de ryska familjerna sina egna livsmedel som de själva behöver. Den ryska staten begynner denna familjära lantbruk genom en laglig rätt för varje rysk medborgare på en gratis och skattefri trädgård upp till en storlek av 3 hektar. Även avkastning är skattefri. När man tänker efter att enbart de tillsammanlagda ytorna av gräsmattor i USA är dubbelt så stora som trädgårdarna i Ryssland, blir det klart att det vare sig behövs genförändrat utsäde eller industriell lantbruk för att alla ska få nog med mat. Man måste betänka att vegetationsperioden i Ryssland bara är halv så lång som den i USA. Säg, är det inte efterföljansvärt för oss alla? Ja, det är dags att tänka om och berätta det vidare för andra. På återseende.